Vill du ha senap eller ketchup? Ja, men jag tar senap. Är vanlig eller stark? Vanlig. Nej, jag tar ju stark. Jag brukar ju ta stark. Ska jag ta vanlig dock? Kanske tar ändå bara stark. Stark? Ja, nej, vänta. Vänta lite. Jag tar vanlig. Nej, jag tar ju stark. Nu tar vi helg! Nej, inte stark heller. Jaha, det ser ut att bli helg den här veckan också. Vi ses på väl!